här finns ett otroligt engagemang i lärarna. Som inte bara tänker på kunskapsbiten utan att de bryr sig om eleverna. I ettan skriver man ingenting med penna och papper, utan det kommer komma i årskurs 2. Kommer göra det. Så de kommer skriva bara på datorer hela årskurs 1. Men sen när man lär in bokstäverna i årskurs 2 så kan man göra det på ett mycket snabbare sätt. Här får alla barnen en chans att kunna få uttrycka det de och säga det de vill i skrift. Och redan nu efter 5 veckor så har barnen fått ihop egna små texter. Vi har matte, fast mitt favoritämne är faktiskt matte. Så här inne har vi just nu dataspel. Vi har multiplikation och så olika tabeller. Jo, de tycker det är roligt att få prova på matematiken på olika sätt. Att inte bara räkna i matteboken. Vi har ju även andra sätt som vi jobbar med matematiken, som utomhusmatematik och praktiska saker. Så att vi märker en större entusiasm. Jag gillar allting. Maten, jag gillar svenskan, engelskan och allting. De lär man mycket. Man lär sig mycket i skolan. Vi har ju ganska mycket elever som kan behöva lite hjälp med språket. Och då är det ju fantastiskt bra att vara resurstät. För att då har vi möjligheter att se varje elev utifrån där den befinner sig och hjälpa den därifrån. Vilket man inte kan ifall man har väldigt, väldigt stora klasser och är få lärare. Matte är ett kärnämne som många tycker är tråkigt. Och nu när vi har börjat jobba med matematiken så har jag hört att många sagt gud vad roligt det är att jobba med matte. Och de kom på lektionerna, de gör sina läxor och snart är det matteprov. Så det är just den här kicken man får, att man kan förändra lite. Vi håller på mycket med symboler, med tärningar, bildspråk, alltså med antal, med bilder. Så för det är mycket enklare för barn att se på en tärning att 66 istället för att de är utspridda. De tycker det är jätteroligt och de går ju från att se en bild till en symbol. Istället för att man skriver med bokstäver 5 plus 5 är lika med 10 till exempel. Det blir väldigt långt och det ser ju barnen att det blir omöjligt att förstå vad det står när de är 6 år. Så det är enklare att börja med bilder så att säga. Det finns barn från alla kulturer, alla ställen i världen. De är här och vi möts och här är vi alla på lika villkor. Vi har samma förutsättningar för att lyckas.